prästhus. Egentligen behöver jag inte bry mig om det här, för att... Du får ju andra ta vid. Sätt dig. Nå, Björn Håsson Larsson. Hur går det? Det går väl bra. Skulle herr Håsson Larsson vilja vara snäll och multiplicera 400 000 med 1000? Alltså det blir något knas på raden. Och sen det här med vattnet. Jasminsan. Nå, no. Hur går det med multiplikationen? Fyra miljoner. Nej, men 40 miljoner. Ja, det är väldigt mycket nollor. Just det. Det är alldeles för mycket nollor. Ja, en order på 40 miljoner leker man inte med. Nu är det väl snart dags att vinna mot den här hemslöjden, inte sant? På min maskin blev det 400 miljoner. Fast den är gammal förstås. Det spelar ingen roll. Om du inte vinner det här loppet så får du kicken direkt. Och så blir du skyldig oss en båt. Ja, och en motorcykel. Ja, men så får man inte behandla en kamrat. Det gör man bara inte. MBL, va? Sa du MBL? Nej, jag tänkte 400 miljoner, det är dyrt det.